Klarer. Og her bra skottet. Og så den største roveren her av Sundalagstøvne Birjaver. Og hisser her tjej manneganar er og farnar til straks. Og hver gang er så best. Jeg alltid tar en ekver om bøye blikker i regn som ganger vel. Og Erla Kongstøtter er tolja vel vi. Og til Falkur reisene. Lutlo Angemoner ein og fyrir abatan og ydla en ekvun abatan og Junkaren Draknar som tar einast i halvtid vi kunne sija. Baran i reisne hampel jeg vel vi her a byrja vi, men i halvtid jeg blikur i vrua leggjas i åtta. Blikur tan rei abatan av Archon av åtta. Og så får vi Erle Kongstøtter nummer 2. Og hver så nummer 3. Her det Baran og her det Heikur og Falkur. Og så Lutlo vet at han fyrir Spekven. Og så Junkaren som færen Einar Bosslångt Adderum. Tvær båtar har hovet stengt seg bort rur til Blikur og Erla Kongstøtter. Og Tairer og Farner går syren av halva Bosslångt fram om Tarnaste. Blikur hever fram vid smånen. Han kanskje en halvans god framfor Erla Kongstøtter. Men jeg vant til at det bare en spårning rundt høy. Så fær Erla Kongstøtter Blikjen atter. Och det där stötte stäsen i mitten där. Och tar färra. Tar av och hoa för ontan hinon. Så tar lunches talt jag. Men det är särliga Heikur som och bara. Tar är det lugga som tar som litcha och i Chalavern och Adamon. Blikur är framvist han främre. Blikur är framvist han främre, men nu är bara ranchen av Mone. Nu är bara stauneren av Mone. Och nu är det där Down så läs med sig där. Blikur och Erla Kongstøtter, Jauner, Leiser av Heitje och Barene. Och så är han halvpost långt till Spekvan och Falchen. Och så är Atter en gåpost långt till Junkaran. Nu har alltid att Erla Kongstøtter tog Blikjen. Ja. Nu är han gule, nej nu är han grön undan. Här är kanske är inte några månader. Här är han chatta som till röntgen av månen. Och tar för undan i någon. Ta lunchest, ta örchest. Är det Kongstøtter nummer 1. Halvan skoten kanske. Inte mer från en fjärde blick. Och så är halvan till tvärpass långt där åter till Heik ur Høsvøyk, så igjen er Baran ur Kvalvøk-Strennese, og så det Falkur igjen ur Høsvøyk, så det Spekven ur Glivron, og så det Junkaren og Kvøyvøk. Vi drar ned innom 500 meter. Og Erla Kongstøtter nå skoten framfor blikk. Skoten framfor, halva Bostlån kanskje. Og så kommer Høsvøyspatene nå, der har vi lagt her innar i Atromsø. Det vil si at Heikur og Falkur har tidsje Barna og Spekvann. Nå lunges det her fremme. Nå tattar du igjen av Bosslångt. 400 meter, vid er 400 meter, det vil si 400 meter er etter av Mal. Og nå bløver lest mittelen Erle Kongstøtter og Blik. Her glapp. Her ble lest. Og så Erle Kongstøtter fløyen. Kom in här av Gråbrottet, ett virkesområde här, 300 meter efter mål. Erla Kongstøtter, Gåva Bosslång framför Blik, och Høsvøyspatan är Narskast Blikje, men här ska han också snäcka till att få han efter. Och nu skiljer det sig sånter i Imisk fält. Här är Erla Kongstøtter som rör för sig, här är Blikur som rör för sig, Høsvøyspatan är för sig, och henne tror jag blir av Jauner nu. Baran, Spekven och Junkaren. Junkaren nu tycker framåt där. Så här får vi ett jaunstöve mittlen truchart här attar och batan här. Erla Kongstøtter kanske tvärpass långt nu, ute vi. Och jag har alltid att Heikur fära få om backskåten av Bleach nu. Och Heikur är så halva pass långt framför Falchen. Och så är han också längt attar till där truchart attast och batan här. Och det är om att läge Junkaren är den främsta av Taimon nu och att han nu finns Spekvan och Baren atter. Men tar kappa stoliga sina mittlen, tar trutcher attast och bataner. Så närskast vi till landet, så närskast vi till Malenon, så smått vi Erle Kongstøtter.
halvtrusk meter kanskje etter Amal Kjafolfæra kvinnen, og tærfæra bare langer og langer undan innan. Tver postlangt der, det der utlandføren fremme for blikk. Og Heikur, han kommer bare langer og langer fremme blikk, men han fær han ikke etter. Det gjør han ikke, han det ikke. Men han hever finnes jo en bakskoten av blikk, men det er ikke nok. Så för att dra skjuta för Jörne Kongstötter ur Fåglafjärden och tar vinna vi gav om två mot Bosslångt och vant igen. Här är Blaskotten, så vart det blikar av Arntjö. Och han förverar den av Bosslångt till Lankadér, samma för i Heik. Och Heikur verar den knappa halva Bosslångt framför Falchen. Och så kappas Tiner Trutcher, Söjna Mettlen. Och Tia verar hips som haps. Jag vet inte om det blir Späckven eller det blir Junkaren. Junkaren. Så Späckven och så Paran. Ja, hatta var det. Och det var inte stora månader mellan där att ta bort han är, men det var lika som ta bort sig upp och ett älter här i Snö Rornon, men en som över så flyr Erla Kongstötter och i vann jam och flyr fram om alla hinner och vann en tryckan seger. Kanske häver han varje center långt främre och undan ta med näste ankrar i RR Stövne, men i alla fall tvär boss långt över han framme för lag och så det ut så det. Jo, det var då i alla fall runt tvär boss långt där så tar ju ut här för om målstrykna heter väl för man har förn vi kvinnan eller Kongstötter vann blekor nummer 2, Heikur nummer 3, Falkur 4. Och så var Junkaren nummer 5, Späckven nummer 6 och Baran nummer 3. Tojnar tar vara klara håll kött. Ja, Lotvik, det var som vi vant av, Erla Kongstötter i en klassa fyrir sig. Men här är en lukka som näkra kappingar i middelen av batan här. Alltså, det som imponerar mig bäst, mest vi tar emot det, det är att jag klarar räckva i 500 meter och faktiskt vara 18 fyr. Fyr och så gärna är bara att blöva vi att räckva så ett tempo och så att vi är att nästan tror jag på oss långt där man främst att man kommer om och och ta visst att ta visst att jag tagerar att jag kör att öjnas för då ska han gå och syka till att jag räcker upp andra mat. Så det är äckliga kött att det är rörst på andra sätt att du kan sköva upp i hötten och att uff, det är där finns jag gänk ut det här och så framvägs va, men det här rör det där. Nej. Om onkel röjnar narskastan. Ja, vi skulle köra kött out och klockan är nog 6 så tog ju inte skulle komma kvar jag löte så vi färre att tacka för jocken här ute i fjörnån. Vi slår tog när vi och vi kan bara hälsa stått och se att det är nästa stävna Capro River och fjärde stävning i Västmanna om tvärviker och Solbys och Fartus och Storin, kör väl. Tack för det här sonen. Her allmenn ørslutte tja fimmannaføren vi kvinnon Erla Kongstøtter og Foklafyrre vannrøveren vi tog inn 5:24:08. Nummer 2 blikker av Arjun 5:22:31. Nummer 3 Heikur ur Høsvøk 5:31:24. Nummer 4 Falkur ur Høsvøk. Nummer 5 Junkaren ur Kvøvøk. Nummer 6 Spekvin tja kapperfiden NSU. Og nummer 3 Baran ur Kvalvøk Strennese. Erla Kongstøtter vann en og en av fire fimmannafarsrøveren til kvinnen. Og vi har sånn takket vi for åkken i Høsvik.